Vamos a orar, amén. Vi ska be, okej? Levante su voz también. Höj din röst. Padre, en el nombre de Jesús, Fader, i Jesu namn. te damos gracias por tu palabra. Vi tackar dig för ditt ord. Te damos gracias por tu Espíritu Santo, quien revela tu palabra, Señor. Tackar dig för din heliga Ande som uppenbarar ordet. Y gracias porque tu Espíritu vive en nosotros, Señor. Tack för att din Ande bor i oss. Ponemos, Señor, sujetamos todas las cosas, todo pensamiento, lo llevamos cautivo a tu obediencia. Vi binder allting som inte tillhör dig, varje tanke. Señor, que podamos entender tu palabra, Señor. Så att vi ska kunna förstå ditt ord. Y te damos gracias Vi tackar dig, Herre. en el nombre de Jesús. I Jesu namn. Amén. Amen. Amén. La semana pasada Förra veckan estuve compartiendo un poco sobre lo que es el fundamento, så pratade jag om basen, el grund, que podría ser, grunden. y que era Jesucristo el fundamento de la vida cristiana. Och att vem är Jesus Kristus i grunden av det kristna livet? Pero que el problema estaba en nuestra manera de pensar, en nuestra manera de ver las cosas. Men att problemet är i sättet vi tänker, sättet vi ser på saker. Y que necesitamos un buen fundamento en nuestra vida Och att vi behöver en bra grund i vårt liv para poder construir. för att kunna återuppbygga. Porque si construimos mal, För om vi återuppbygger fel todo eso va a caer. så kommer allt det där rasa. Tarde o temprano cae porque no tiene el fundamento que tiene que tener. Så förr eller senare så rasar det, för det har inte den grunden behöver. Y vimos a través de la palabra que ese fundamento es Cristo. Så vi kommer via Guds ord att grunden i det kristna livet är Jesus. La palabra dice que Él vino para dar vida y vida en abundancia. Guds ord står det att Jesus kom för att ge liv och liv i överflöd. Que Jesucristo es la vida. Att Jesus Kristus är livet. Que nuestra vida está escondida en Dios, en Cristo. Att våra liv är gömda i Gud, i Jesus Kristus. Y como leían ahora uno de los versículos en Juan 5:39, Och som vi läste i några verser här i Johannes evangeliet. lo leía la hermana Roxana, decía este pasaje: I Johannes evangeliet så läste pastora Roxana det här. escudriñad las escrituras, Att granska ordet porque a vosotros les parece que en ella tenéis la vida eterna. och att för att i det så har vi evigt liv. Y ellas son las que dan testimonio de mí, dijo el Señor. Och det är det som ger vittnesbörd om mig, sa Jesus. Pero el versículo siguiente dice: y no queréis venir a mí para que tengáis vida. Och det står i versen efter, ni vill inte komma till mig för att ha evigt liv. En la palabra de Dios, I Guds ord, a quien va a revelar siempre den som alltid kommer att uppenbara, es a Jesucristo. det är Jesus Kristus. No hay otra verdad que Jesucristo. Det finns ingen annan sanning än Herre Jesus Jesucristo Kristus. estaba diciendo ahí: escudriñen las escrituras, Jesus Kristus sa där, granska ordet. porque a ustedes les parece que ahí está, como escritura, está la vida eterna. För att ni tror att där i skriften, där finns det eviga livet. Pero ellas, estas escrituras, dan testimonio de mí. Men det där ordet ger vittnesbörd om mig, sa Jesus. Pero ustedes no quieren venir a mí. Men ni vill inte komma till mig. O sea, no quieren tener vida. Ni vill inte ha liv. Por eso es necesario poner ese fundamento. Hablábamos la semana pasada y leímos en 1 de Corintios 3:11. Därför är det så viktigt att ha den här grunden. Så vi kan läsa första Korintierbrevet, kapitel 3, vers 11. Y dice lo siguiente ahí. Leemos en sueco primero. Så gå första Korintierbrevet, kapitel 3, vers 11. Ty någon annan grund kan ingen lägga än den som är lagd, Jesus Kristus. Dios puso un fundamento Gud la en grund, y es Jesucristo. och det är Jesus Kristus. Dice que nadie Det står ingen puede poner otro fundamento. kan lägga en annan grund. Nadie puede poner otro fundamento que el que Dios ha puesto. Ingen kan lägga till en annan grund än den som Jesus Kristus la. Porque el hombre puede poner muchos otros fundamentos. För ni kan inte lägga många andra grunder. El hombre puede poner su confianza en cualquier otra cosa. En människa kan lägga sitt förtroende i vad som helst, i många saker. Puede tener objetos Han kan ha objekt en su casa i sitt hem, en los cuales pone su confianza para que le vaya bien.
där han lägger sitt förtroende och sin tillit i att det ska gå väl för honom. Está poniendo su confianza en eso, está poniendo su fundamento en eso. Så han lägger alltså sin tillit, sin Que eso grund es i lo det. que le va a traer bienestar, que lo va a proteger, Att det är vad som kommer ge honom tur, vad som kommer skydda o honom. tantas cosas. Så många saker. El hombre puede poner su confianza en muchas cosas, Människan kan lägga sin tillit i många saker. pero la palabra de Dios nos dice que nadie puede poner otro fundamento Men i Guds ord står det att ingen annan människa kan lägga en annan grund que el que está puesto. än den som är redan lagd. Y Dios puso este fundamento, Att Gud lade den grunden. y es Jesucristo. Och det är Jesus Kristus. Pero el problema veíamos que está en nuestra manera de pensar. Men vi ser att problemet är i sättet vi tänker. De la manera que nosotros, por la manera que nosotros pensamos con respecto a Dios, På det sättet som vi tänker angående Gud. pensamos que siempre debemos hacer algo Vi tänker på att vi alltid måste göra någonting para recibir el favor de Dios. för att kunna ta emot Guds favör. Es así Är det så? que nosotros siempre, a veces antes de venir a los pies del Señor, Att vi alltid innan vi går in för Guds fötter, altare, pensábamos que no éramos lo suficientemente buenos så tänkte vi att det är inte nog inför Herren. y por eso no nos acercábamos a Dios, Och det var därför vi inte kunde närma oss Herren. sin darnos cuenta de que fue por eso que Jesucristo vino a la tierra, Och om vi märker en sak så var det därför Jesus Kristus kom till världen. porque no podíamos acercarnos a Dios. För vi kunde inte närma oss Herren. Y Él vino a morir por Och nosotros. han kom för att ge sitt liv för oss. Y así muchas cosas pueden pasar por nuestra mente. Och så kan så många saker gå igenom vårat sinne. Pero esto tiene su explicación, Men det här har sin förklaring. que nosotros tenemos una conciencia de pecado. Att vi har ett förstånd, vi har ett medvetande av Quiere synd. decir que tenemos un pensamiento de acusación todo el tiempo. Det betyder att vi har ett samvete av anklagelse hela tiden. Todo el tiempo estamos cuestionándonos cosas. Vi håller alltid på att fundera ut och tänker ut saker. O bien nos vamos a los extremos. Och så går vi till det extrema. O pensamos que no tenemos ningún defecto y que somos los mejores del mundo. Eller så går vi till det extrema där vi tror att vi är de mest perfekta människorna i världen och vi har ingen defekt. Pero cuando venimos al Señor comenzamos a ver que no era así. Men när vi kommer inför Herren så börjar vi märka att det inte alls är Pero så. comienzan los pensamientos de culpa y de acusación. Men det kommer tankar av anklagelse och skuld. Y esto se debe a lo que la palabra dice, Och det här går till vad som står i ordet. la conciencia de pecado. Att samvetet av synd. Pero esta manera de pensar, este pensamiento que tenemos con respecto a Dios, Den här tanken vi har angående respektive lo que Gud. hace es que siempre estemos cuestionando a Dios. Det betyder, det går till att vi alltid ifrågasätter Gud. Entonces se nos hace difícil en creer la palabra de Dios. Det gör det svårt för oss att tro på Guds ord. Entonces pensamos que tenemos que hacer algo Vi tror alltid att vi måste göra någonting para que el Señor nos pueda dar algo. för att Gud ska kunna ge oss någonting. Y este pensamiento está ahí Och de där tankarna är alltid todo el där, tiempo. hela tiden. Y cuando nosotros comenzamos a construir nuestra vida cristiana, a edificar nuestra vida cristiana, Och när vi börjar återuppbygga vårt kristna liv comenzamos a construir con temor de Dios. så börjar vi alltså bygga upp det här med Guds fruktan. Con temiendo a Dios, mejor dicho. Att man har en fruktan, man har en rädsla inför Gud. Tenemos miedo a Dios. Vi är rädd för Gud. ¿Por qué? Porque decimos, bueno, hoy día För vi säger, oj, idag no hice la oración de la mañana. så gjorde jag inte andakten. Me puede pasar cualquier cosa. Vad som helst kan hända mig nu. O me pasa algo Eller någonting händer mig. y comenzamos a pensar, es que no me puse la armadura de Dios. Eller så tänker man, någonting händer mig den dagen, så tänker jag, men jag satt inte på mig Guds vapenutrustning. Y comenzamos a usar la palabra de Dios como un amuleto. Och vi börjar använda Guds ord som Porque en nuestra amulett. manera de pensar está acostumbrada a tener algo o hacer algo y poner la confianza en algo que vemos. För vi är så vana att vi sätter tilliten i någonting som vi ser och kan ta på. Y esto comienza a ser un estorbo para la fe. Och det här börjar bli ett störande objekt för vår tro. Entonces pensamos que siempre tenemos que hacer algo Så vi tror alltid att vi måste göra någonting para recibir algo de Dios. för att få kunna ta emot någonting av Gud. Y comenzamos a
en nuestra mente muchas cosas, a pasar por nuestra mente muchas cosas. Och många saker börjar gå igenom vårt sinne. Pero déjeme decirle algo, hermano, Men låt mig säga dig en y sak. póngame atención. Och var uppmärksam. No podemos medir Vi kan inte mäta. lo que Dios, lo que podemos recibir de Dios Vi kan inte mäta med vad vi kan få av Gud por lo que hacemos. på det vi gör. No podemos medir en lo que soy merecedor de recibir de Dios, lo que merezco de Dios, Vi kan inte mäta av det jag förtjänar att få från Gud. por lo que yo hago För para de Dios. saker jag gör för Gud. Dios no me bendice a mí Gud välsignar inte mig porque soy pastor. bara för att jag är pastor. Dios me bendice Gud välsignar mig porque yo le he creído. för att jag har trott på honom. He creído en su llamado. Jag har trott på hans kallelse. He creído en sus Jag har promesas. trott på hans löften. Por eso recibo la bendición de Dios. Det är därför jag kan få ta emot Guds Él me llamó a ser välsignelse. pastor, Han kallade mig till att bli pastor. pero la bendición no es por ser pastor, Men välsignelsen är inte för att vara pastor, sino es por creerle a Dios. utan det är för att tro på Y esa misma bendición Och samma es para välsignelse usted är för dig y para mí. och för mig. Pero no podemos medir Men vi kan inte mäta lo que podemos recibir de Dios vad vi kan ta emot av Gud por lo que hacemos, för det vi gör. porque no es así. För det är inte så. Dice que nosotros siendo enemigos de Dios, Det står att när vi ännu var fiender till Herren Dios murió por nosotros. så dog han för oss. Dice eso la Biblia, lo leímos la semana pasada también. Det står i Bibeln, vi läste det förra veckan också. Siendo enemigos, När vi ännu var fiender med Gud Él murió para så perdonarnos. dog han för oss, för våra synder. Todo lo que Dios te da, Allting vad Gud ger dig, todo lo que Dios te ha entregado, allting vad Gud har överlåtit åt dig, lo ha hecho porque te ama, det har han bara gjort för att han älskar dig. no porque te portes bien, Inte för att du sköter dig bra, sino porque te ama. utan för att han älskar dig. Él murió por nosotros sin ni siquiera nosotros estar pensando en Él. Han dog i vårt ställe när vi inte ens tänkte på honom. Quiere decir que Jesucristo pagó un precio en la cruz, Det vill säga att Jesus Kristus betalade ett pris på korset, un precio que teníamos que haber pagado nosotros, ett pris som egentligen vi borde ha pero lo betalat, pagó Él men han betalade för det, para que nosotros seamos salvos, för att vi skulle kunna få vara frälsta, para que nosotros seamos sanos, för att vi skulle kunna få frälsning, para que nosotros seamos libres. för att vi skulle kunna få bli helade och Pero a befriade. veces es difícil entender esto Men ibland är det så svårt att förstå det här, porque yo no estoy haciendo algo para merecerlo. för jag gör ingenting för att förtjäna det här. Entonces el pensamiento siempre humano es, debo hacer algo. Så den här mänskliga tanken är alltid, jag måste göra någonting. Debo hacer algo Jag måste göra någonting para recibir de Dios. för att kunna ta emot av Gud. Pero Dios, lo que Dios te da, Men vad Gud har gett las dig, bendiciones de Dios, de välsignelser som du har fått, son porque Él prometió är bara för att han har lovat que en Cristo att Kristus teníamos todas las promesas. hade alla löften. Nuevamente, På la nytt, Escritura i skriften nos lleva a Cristo. så ger det oss, Fuera tar det de oss Cristo Kristus. no hay nada. Utanför Kristus finns det Las ingenting. promesas están en Él. Alla löften är i honom. Y si tú tienes a Cristo, tienes todo lo que necesitas de Så om parte de du har Dios. Kristus så har du allting du behöver. Pero a veces nos cuesta entenderlo en la mente. Men ibland så är det så jobbigt för oss, svårt för oss att förstå det här. No se puede medir lo que Dios, lo que recibimos de Dios por lo que hagamos. Vi kan inte mäta vad vi får av Gud för att kunna ge till honom. Todo lo que tú necesitas Allting vad du behöver están en Cristo är i y Kristus, Cristo te ha sido entregado. och Kristus har blivit given dig. Así que tú tienes todo lo que necesitas en Él. Så du har allting du behöver i honom. Tú no necesitas nada más sino creer Du behöver ingenting mer, bara tro que Jesucristo hizo posible att Jesus Kristus gjorde det que möjligt. todas las bendiciones de Dios Att alla välsignelser från Gud las tenemos con nosotros, har vi i oss. pero las activamos por la fe. Men att vi behåller dem No hay via tron. otra manera Det finns inget annat sätt de hacer visible att kunna vara synlig. algo que Dios prometió Någonting som Gud har lovat. si no es por medio de la fe. Om det inte är för tron. Porque eso dice la palabra. För det är vad som står i Guds ord. Hebreos 11:1. Hebreerbrevet 11:1. La fe, Tron. si lo buscas ahí, lo lees en sueco primero.
Så Hebreerbrevet 11:1 står det: tron är en övertygelse om det man hoppas, en visshet om det man inte ser. La fe es la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. ¿Cierto? Är det sant? La fe es la certeza de lo que estás esperando. Tron är en övertygelse om det man hoppas, La convicción de lo que no vemos ahora. en visshet om det man inte ser just nu. Yo veo aquí Jag ser här mucho de lo que yo esperaba en Cristo. mycket av det jag hoppades ¿Cómo i es eso? Kristus. Hur är det? Oración por salvación. Bön för frälsning. Haber orado por personas para que sean Jag salvas. har bett för vissa personer att bli frälst, Y hoy están aquí. och idag är de här. Porque Dios es un Dios fiel. För att Gud är en trofast Gud. Cumple lo que promete. Han uppfyller allt han lovar. Así que no podemos medir lo que Dios nos va a dar por lo que hagamos. Så vi kan inte mäta vad Gud kan ge oss för det vi gör. Dios lo da porque Él lo prometió. Han ger det bara för att han har lovat det. Y porque la palabra, cuando Dios da su palabra, Él lo cumple. Och för att när Gud ger sitt ord så Ahí uppfyller han tiene que det. estar nuestro fundamento, ahí tiene que estar nuestra confianza en lo que Él ha dicho. Där måste vår grund och vår tillit vara i det han har sagt. Ahora, cuando tú comienzas a confiar en el Señor, cuando comienzas a poner tu confianza en el Señor, Så nu när du börjar lita och lägga all din tillit i en lo que Él Herren, ha hecho, i det han har gjort, entonces tú dejas de pecar. då kan du sluta synda. No es que tú te esfuerces por no pecar, Det är inte det att du anstränger dig porque för att ahí estás inte poniendo synda. tus propias För fuerzas, där lägger du din egen styrka. sino en entender Utan att förstå que tu confianza tiene que estar puesta en el poder de Dios, att din tillit som är i Guds kraft, porque el Evangelio es poder de Dios. för evangeliet är en Guds kraft. Entonces, cuando yo pongo mi confianza en Dios, Så när jag lägger min tillit i Herren, comienzo a buscar lo que tiene Dios, så börjar jag söka vad som finns i Kristus. para saber las promesas que tengo en el Señor. För att lära känna Guds löften som jag No har i porque Herren. necesito saber para esforzarme y después recibir algo de Dios. Inte för att jag behöver veta ordet för att kunna anstränga mig och sen få någonting av Gud. No, es para poder conocer más del Señor Det är för att kunna lära känna ännu mer av y a Gud. través de la fe Och via tron creer lo que Él ha prometido. så tro på det han har lovat mig. Amén. Amen. Mire lo que dice Gálatas 3, 4 y 5. I Galaterbrevet 3 kapitel 5. Gálatas 3. Mire, y le voy a poner un ejemplo, si es que no se entendió muy bien. Jag kommer sätta ett exempel nu för er som inte förstod Porque så todo bra. está en torno a la fe. För allting här handlar om tron. Si yo fui una persona que mentía mucho, Om jag var en person som ljög mycket que para conseguir cosas tenía que estar mintiendo. för att kunna få ta emot saker, så ljög jag mycket. Cuando yo vengo al Señor, cuando vengo a Cristo, När jag kommer till Herren, till Kristus, y Él entra en mi vida, och han kommer in i mitt liv y se me revela la palabra de och Dios, Guds ord uppenbaras för mig, que Él va a satisfacer todas mis necesidades. att han kommer tillfredsställa alla mina behov. Entonces yo, cuando eso se revela en mi vida, När det uppenbaras i mitt liv, yo ya no necesito mentir, så behöver inte jag ljuga längre. sino que sé y tengo la confianza Jag vet och jag har tilliten que diciendo la verdad att om jag säger sanningen, voy a recibir lo que yo necesito. så kommer jag få kunna ta emot det jag behöver. No sé si se da cuenta que todo radica en la fe. Jag vet inte om ni märker att allting grundas i tron. Entonces el cristiano que continúa mintiendo para conseguir cosas, Så om ni tänker så här, den kristna som fortsätter att ljuga för att få saker, su confianza la está poniendo en su engaño den tron han har, det sätter han i sin lögn y no en la verdad que es Jesucristo. och inte i sanningen som är Jesus Kristus. Porque no necesita engañar ni mentir para recibir algo För man de behöver Dios. inte lura och ljuga för att få kunna ta emot någonting av Gud. Y cuando uno escoge lo de Dios, la verdad de Dios, Och när man väljer sanningen av Gud, se desata el poder de Dios. så överlåts all Guds kraft över Pero det. vamos a seguir avanzando ahí. Vi ska fortsätta avancera i Gálatas det. 3, 4 y 5. Galaterbrevet kapitel 3, vers 4-5. Léelo ahí el 3 y el 4. No, a ver, 4 y 5 te dije, ¿no? Galaterbrevet kapitel 3, vers 4-5 står det: Har ni lidit så mycket förgäves, ja, helt förgäves? Han som ger er anden och gör underverk bland er, gör han det för att ni håller lagen
eller för att ni lyssnar i tro liksom Abraham. Dice, tantas cosas habéis padecido en vano, si es que realmente fue en vano. Aquel pues que os suministra el Espíritu y hace maravillas entre vosotros, ¿lo hace por las obras de la ley o por el oír con fe? Las cosas que suceden, los milagros que Jesucristo hace, Alla mirakel som Jesus Kristus gör, ¿suceden porque usted cumple la ley händer det för att du uppfyller lagen o porque usted oye con fe? eller för att du lyssnar med tro? ¿Qué es lo que dice ahí? Vad är det som står där? Por oír con fe. För att du lyssnar med tro, Las cosas que tú necesitas sakerna som du behöver, van a suceder cuando le pongas fe, de kommer bara att ske när du sätter tro i det. cuando creas que Jesucristo te lo quiere dar. När du tror på att Jesus Kristus vill ge dig det. Mientras tú estés dudando y diciendo, ¿será que me lo quiere dar? Medan du sitter där och tvivlar och tänker, ja, jag vet inte, vill han ge mig det? No es fe. Så är det inte tro. Pero cuando tú tienes la certeza, Men när du har övertygelsen, entonces ahí lo ves hecho una realidad. så där kommer du kunna ta det där som en Sea verklighet. sanidad, Om det handlar om helande, sea salvación, det handlar om frälsning, sea libertad, det handlar om befrielse, sean necesidades de nuestra vida natural, det handlar om något behov i vårt cualquier naturliga cosa. liv. Vad det än är, cualquier cosa. vad det än är. Vamos a leer ahí, vamos a tener bastantes versículos, quiero que esto nos quede claro porque es un fundamento en nuestra vida. Vi ska läsa ganska många verser för att det här är så viktigt för att det ska kunna bli en grund i våra liv. Mateo capítulo 7, Matteus evangeliet kapitel 7. léelo ahí. Quedado con una sed desde ayer que nos fuimos a jugar. Han är törstig ända sedan igår då de spelade. Matteus evangeliet kapitel 7, vers 28 till 29. Capítulo 7 de Mateo 28 y 29, a ver. När Jesus hade avslutat detta tal var människorna mycket förvånade över hans undervisning, ty han undervisade dem med auktoritet och inte som deras skriftlärda. Dice, y cuando terminó Jesús estas palabras, la gente se admiraba de su doctrina, de su enseñanza, de lo que él enseñaba, se admiraba la gente, porque dice, les enseñaba como quien tiene autoridad y no como los escribas. Ahí la palabra está diciendo, Jesucristo enseñaba como quien tiene autoridad y ellos se sorprendían. Vad det här ordet säger oss är att när Jesus predikade så predikade han med auktoritet. Los fariseos enseñaban, todo el tiempo han estado enseñando a los judíos la ley. Fariséerna har alltid under hela tiden, de lärde ut ordet. Pero lo que Jesucristo comenzó a enseñar, Men när Jesus började undervisa ellos se admiraban y se sorprendían. så blev de förvånade. Decía, enseña con autoridad. Och de sa, kolla han undervisar med auktoritet. Él enseña con autoridad. Han har total auktoritet. ¿Mm? Hechos 2, 41 y 42. Så Apostlagärningarna 2, 41 y 42. 2, vers 41 till 42. Este otro versículo nos habla de los discípulos que comenzaron a predicar. Aquí era Pedro que estaba predicando, en Hechos capítulo 2, versos 41 y 42. Y él comenzó a predicar, lleno del Espíritu Santo, con autoridad, como lo hacía el Señor también. Här började Petrus predika med auktoritet, precis som Jesus gjorde. Så Apostlagärningarna kapitel 2, vers 42 till 43. 41 y 42. Ja, förlåt. Vers Capítulo 2. 41. Kapitel 2, vers 41 till 42. De som då tog emot hans ord döptes, och så ökade antalet lärjungar den dagen med omkring 3000. De höll troget fast vid apostlarnas lära och gemenskapen, vid brödsbrytelsen och bönerna. Dice, así que los que recibieron su palabra fueron bautizados y se añadieron aquel día como 3000. En ese día solamente Pedro entrega la palabra y se convierte en 3000 personas. Dice, y perseveraban. O
O sea que estaban constantes, firmes en la doctrina de los apóstoles. Doctrina quiere decir enseñanza. Y ellos estaban en la enseñanza de los apóstoles. De som tog emot det här ordet av Petrus kunde få ta del av det. Och de tog emot det här ordet med tillit. Y dice, perseveraban en la enseñanza de los apóstoles. Och de höll sig kvar i det här predikandet som aposteln gav. En el versículo anterior que leímos, cuando el Señor enseñaba con autoridad, I versen innan som vi läste när Herren predikade med auktoritet. y en este otro que habló la palabra Pedro y dice que continuaban en la enseñanza de los apóstoles, Och att Petrus i det här andra versen, att han fortsatte med predikandet med apostlarna. ellos no enseñaban ley. Han undervisade inte lagen. Ellos no enseñaban que se tenían que cumplir los ritos o tantas cosas para recibir algo de Dios, como expliqué la semana pasada. Han undervisade inte att man var tvungen att uppfylla alla lagar och stadgar och utföra alla ritualer. Ellos lo que estaban predicando era que el reino de Dios se había acercado Vad han predikade om att Guds rike hade kommit ner till dem. y que tú podías tener paz con Dios, Och att du kunde ha frid med Gud. que podías tener vida eterna Att du kunde ha evigt liv. por el sacrificio que Jesús pagó, För det offer som Jesus Kristus betalade. y que el poder de Dios Och att Guds kraft iba a estar en ti skulle vara i dig. para capacitarte, För att kunna kapacitera, kunna ta emot. para que puedas entregar este evangelio que es el poder de Dios. För att också du ska kunna ta emot och dela med dig av det här evangeliet som är av Gud. Así que ellos no estaban predicando la ley. Så de predikade inte lagen. Por eso que la palabra dice de que Jesucristo comenzó a enseñar Det är därför det står i Guds ord att Herren började undervisa. y que él tenía, mire, vamos a leerlo mejor en Juan. Vi ska läsa det där i Johannes evangeliet. Capítulo 7 de Juan, del 14 al 17. Johannes evangeliet kapitel 7, vers 14-17. No se canse mi hermano ahí, esté atento. Son Voy. muchos versículos, pero quiero poner una base firme en usted. Var inte trött, jag vet att det är många verser, men jag vill lägga en riktig grund i er. Så Johannes evangeliet kapitel 7, vers 14 al 14-17. 17. När halva högtiden redan var förbi gick Jesus upp till tempelplatsen och började undervisa. Judarna blev förvånade och sa, hur kan han känna skrifterna, han som inte har studerat? Och Jesus svarade, min lära är inte min, utan han som har sänt mig. Och om någon vill göra hans vilja ska han förstå om min lära är från Gud eller om jag talar om mig själv. Él comienza a enseñar, a traer una revelación de Dios. Han börjar undervisa och ta en uppenbarelse från Gud. Por eso que ellos se sorprendían y decían, bueno, ¿de dónde saca él estas cosas? Det var därför de blev så förvånade och undrade, vart har han fått allt det här ifrån? Y Jesús le decía, la doctrina no es mía, sino de aquel que me envió. Och Herren sa, den här läran är inte min, utan han som har sänt mig, det är hans lära. Y el que quiera hacer la voluntad de Dios conocerá si la doctrina es de Dios o si hablo por mi propia cuenta. Och han som vill göra min vilja ska förstå om min lära är från Gud eller om jag talar om mig själv. Entonces hay algo que Jesús enseñó. Så det finns någonting som Jesus lärde ut. Él estaba enseñando sobre el reino de Dios. Han höll på att lära ut om Guds rike. Y él le dijo lo siguiente a los apóstoles. Och han sa det här följande. Y vamos a ver en Marcos y en Mateo el mismo pasaje. Vi ska läsa i Markus och Matteus evangeliet. Primero vamos a ver en Marcos capítulo 16, I Markus evangeliet kapitel del 16, 14 al 18. vers 14-18. ¿Sí? Léelo ahí. Sedan visade han sig för de 11 när de låg till bords, och han förebrådde dem deras otro och hårda hjärtan, då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Och han sa till dem, gå ut i hela världen och predika evangelium för hela skapelsen. Och den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Tecken ska följa dem som tror detta. I mitt namn ska de driva ut onda andar, de ska tala med nya tungor. De ska ta ormar i händerna, och om de dricker något dödligt, gift ska det inte skada dem. De ska lägga händerna på de sjuka, och de ska bli friska. Esto le estaba diciendo el Señor a sus discípulos. Det är vad Herren sa till sina lärjungar. Dice que finalmente, dice el versículo 14, finalmente se apareció a los 11 mismos, estando ellos sentados a la mesa.
Han sa, det står här i vers 14, sedan visade han sig för de 11 när de låg till bords. y les reprochó su incredulidad. Och han förebrådde dem deras otro. Mire, no sé si usted puede imaginarse esto, pero Jag vet inte om du kan föreställa dig det här. ellos estuvieron 3 años con el Señor, De här lärjungarna var 3 år med Herren. caminando y viendo los milagros que el Señor hacía. De gick bredvid honom, såg alla mirakel han gjorde. El Señor les iba explicando las cosas. Och Herren förklarade allting för dem. Pero después cuando el Señor muere, Men sen när Jesus dör, Él se les aparece. så försvinner ju han. Y dice, ellos estaban sentados a la mesa y les reprochó su incredulidad Det står att lärjungarna satt vid bordet och Herren förebrådde dem y la deras dureza de su corazón, och deras hårda hjärtan. porque no habían creído a los que le habían visto resucitado. Då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Los que lo habían visto resucitado vinieron y le dijeron, hemos visto al Señor, hemos visto resucitado al Señor. De som såg Jesus uppstånden gick till lärjungarna och sa, vi har Pero sett ellos no honom, han är creyeron. uppstånden. Men de trodde inte. Y el Señor les reprochó eso, ¿por qué no creen? Och Herren förebrådde dem, varför tror ni Si yo les inte? había dicho que iba a För resucitar. Herren sa ju till dem att han skulle uppstå. Ellos no estaban poniendo su confianza en lo que el Señor les dijo. Han hade inte lagt sin tro i vad Herren hade Ellos sagt. estaban poniendo su confianza en lo que estaban viendo. De hade bara satt sin tro i vad de såg. Su Señor ya no estaba con ellos. Herren var inte längre Lo med habían dem. crucificado. De hade korsfäst honom. Y eso es lo que ellos veían. Och det var det enda de såg. Y lo primero que el Señor hace Och det första Gud gör, cuando se presenta con ellos, när han presenterar sig för dem, les dice, så säger les han, reprocha su incredulidad jag förebrår din otro y la dureza del corazón. och ditt hårda hjärta. Esto me dice que cuando hay incredulidad Det här säger mig att när det finns otro, es porque hay dureza de corazón. då är det för att ditt hjärta är hårt. Si no puedes creer es porque hay un corazón duro. Om du inte kan tro så är det för att du har ett hårt hjärta. Pero la buena noticia es Men den goda nyheten que el är Señor puede cambiar tu corazón. att Herren kan ändra ditt hjärta. El Señor dijo, Herren sa, les pondré un corazón nuevo jag ska ge dem ett nytt hjärta y un espíritu nuevo en och en ny ustedes, ande i er, que es el espíritu mismo de Dios. som är Guds ande. Pero estos discípulos no creyeron. Men de här lärjungarna trodde inte. Y el Señor les dice, Och Herren sa till dem, id por todo el mundo, gå runt hela världen, prediquen el Evangelio, las buenas noticias. predika evangeliet, de goda nyheterna. Y el que creyere y fuere salvo, el que creyere y se bautice será salvo. Och den som tror och döper sig ska bli frälst. Y el que no creyere será condenado. Och den som inte tror ska bli fördömd. Y dice, estas señales seguirán Han a sa, los que creen. och han sa, de här tecken ska följa de som tror. O dice, estas señales seguirán a los que hacen sacrificios, Eller står det att de här tecken ska följa de som gör offer? a los que se arrastran ahí cuadras para ofrecerle al Señor De cosas. som offrar sig och släpar knäna kvarter bara för att offra Gud någonting. O si compras 500 velas y la prendes ahí de una vez. Eller bara för att du köper 500 ljus och tänder alla på en No, gång. dice a los que creen. Nej, det står bara för de A som los que tror. creen. För de som tror. A los que För creen. de som tror. A los que För creen. de som tror. ¿Estás creyendo? Tror du? Dios envió a su Hijo por ti Gud sände sin son för dig. para morir por tus pecados. För att dö för dina synder. Si lo has creído, tus pecados están perdonados. Om du inte tror så är dina synder förlåtna. Tienes paz con Dios. Du har frid med Gud. ¿Por qué no puedes recibir lo que Dios tiene entonces para ti? Varför kan du inte då ta emot vad Gud har för dig? Es por fe. Det är för tron. Det är via tron. No es porque lo merezcas o no lo merezcas. Det är inte för om du förtjänar det eller inte förtjänar det. No es porque lo merezcas o no lo merezcas, Det är inte för att du förtjänar det eller inte förtjänar det. sino porque Dios lo prometió, Utan för att Gud har lovat que dig era det. para ti. Att det var för dig. Y estas señales seguirán a los que creen. Och de här tecken ska följa de som tror. Mateo también está este pasaje, I Matteus evangeliet är också. cuando el Señor se presenta a los discípulos en Mateo 28, I Matteus evangeliet kapitel 28. 18 al 20. Del 18 al 20. Så Matteus evangeliet kapitel 28, vers 18-20. Så står det: Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: Jag har fått all makt i himlen och på jorden.
Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Este pasaje también habla cuando Él se le aparece a los discípulos Den här versen talar också om när Herren uppenbarade sig för y el Señor le lärjungarna. dice, toda autoridad Och Herren sa, all auktoritet me es dada en el cielo har blivit givet till y en mig la från tierra. himlen och på jorden. Por tanto, id y haced discípulos Så därför gå och gör a lärjungar todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. till alla nationer och döp dem i Fadern och den helige Andens namn. Y a veces nos quedamos ahí, pensamos de que ya somos un discípulo que se bautiza, ¿no? Och där vi kan stanna där, vi tror att vi har blivit lärjungar efter att Pero vi el har blivit Señor mandó a döpta. que les enseñen las cosas, Men Herren har sänt oss för att kunna que guarden las förklara cosas ordet, för att kunna bevara ordet que Él había mandado. som han hade sänt till oss. Es por eso que tenemos que conocer las Escrituras, Det är därför vi måste känna till skriften. para guardar en nuestro corazón lo que Él ha hablado, För att kunna bevara i vårt hjärta vad han har porque eso talat. es lo que va a provocar fe, För det är det som provocerar en tro i oss. porque todas las promesas de Dios las vas a recibir por fe. För alla löften som Gud har gett dig, det kommer du få ta emot av tro. Pero el problema en la mayoría de los que hemos recibido a Cristo Men problemet av majoriteten av oss som har tagit emot Kristus es que no nos dejamos discipular. är att vi vill inte bli disciplinerade eller lärda. Esa es la palabra correcta, no nos dejamos corregir, enseñar, Vi vill inte bli korrigerade. Vi låter oss inte bli korrigerade eller disciplinerade. porque el ser un discípulo, För att kunna vara lärjunge, cuando tú tienes un discípulo, när du har en lärjunge, tú comienzas a enseñarle a este discípulo så börjar du lära ut till den här lärjungen. y le corriges sus errores. Och du korrigerar när han gör fel. Pero a nosotros no nos gusta que nos corrijan los errores. Men vi tycker inte om när någon korrigerar våra misstag, våra fel. No nos gusta que vean nuestros errores. Vi tycker inte om när någon ser våra dåliga saker, dåliga sidor. Pero hermano, Men mina syskon, Jesucristo murió por esos errores. vår Herre Jesus Kristus dog för dina misstag. Jesucristo murió por esas faltas. Han dog för allt det du saknar. No tenemos por qué esconderlas. Vi behöver inte alls gömma undan dem. La palabra nos dice que el que confiesa y se aparta alcanza la misericordia de Det Dios. står i Guds ord att den som bekänner sin synd Tú och puedes, går ifrån den, tú puedes presentarle tus debilidades al Señor. du kan presentera Gud dina svagheter. Una persona que está en comunión con Dios En person som är i gemenskap med Gud no es la que no se equivoca, är inte den som aldrig gör misstag, sino que la que reconoce sus errores utan den person som kan erkänna sina fel y reconoces la dependencia que tiene de och Dios. kan erkänna den ången man har av Gud. Ahí comienzas a edificar Det är tu där man vida börjar bygga grunden. bien, Där man börjar bygga bra. no pensando que nunca te vas a equivocar, Du ska inte alltid tro att du kommer aldrig göra misstag. porque nos vamos a equivocar en una oportunidad. För vi kommer att göra misstag i något tillfälle. Pero lo que el Señor quiere es que podamos reconocer delante de Él que nos equivocamos Men vad Gud vill att vi ska göra, att vi ska kunna erkänna y att podamos vi har gjort enmendar el fel. camino, Och att vi ska kunna lära oss den vägen. porque Él ha dejado a su ayudador, al Espíritu Santo. För att han har lämnat sin hjälpare, den helige Anden. Pero el problema está en esto, que nadie nos gusta ser corregidos. Men problemet är det här att vi tycker inte om att bli korrigerade. ¿Mm? Mire lo que el Señor les había dicho antes. Estamos viendo que Él se les presentó y les reprochó su incredulidad. Vad vi kan se här när Jesus presenterade sig för dem och han förebrådde deras otro. ¿Por qué? Porque Él ya les había dicho algo antes. Varför? För att han hade sagt någonting innan. En primer lugar, en Juan 14:14 Él les había dicho lo siguiente, antes que Él muriera. I Johannes evangeliet kapitel 14. Kapitel 14, vers 14. Sí. Så Johannes evangeliet kapitel 14, 14. Om ni ber om något i mitt namn ska jag göra det. Si pidieres algo en mi nombre, yo lo haré, les había dicho. Han hade sagt så till dem. No vamos a leer todos los versículos que tengo aquí, pero en Juan 16, 23 al 24 dice que
todo cuanto pidieres al Padre en mi nombre, yo lo haré, Det les står i dijo el Johannes Señor. evangeliet att allting ni ber om i min faders namn ska jag ge er. Pero hasta ahora nada habéis pedido en mi nombre. Men ännu har ni inte bett någonting i mitt namn. Pidan y les daré para que vuestro gozo sea cumplido, les dijo el Señor. Be för att ni ska få, för att er glädje ska vara uppfylld. En Mateo 21 les dice, I Matteus kapitel 21. de cierto os digo que si tuviereis fe como un grano de mostaza Sannerligen säger jag er att om ni hade en tro som ett y no senapsfrö dudareis, och inte tvekade, no solo haréis esto de la higuera, sino que le dijeres a este monte, quítate y échate en el mar y será hecho. om ni hade tro som ett senapsfrö skulle ni kunna säga till det här berget, jag befaller dig att ramla ner i havet. Y todo Och allt lo que pidieres en oración, creyendo, vad ni ber om i bön och lo tror, recibiréis. så ska ni få ta emot det. Todo. Allt. No dice algunas cosas Det står inte bara vissa saker o si te portas bien. eller om du sköter dig bra. Mire, esto sí lo vamos a leer. Lucas 10. I Lukas evangeliet, Capítulo 10. Lukas evangeliet kapitel 10, Lee el verso 1. vers 1. Därefter utsåg Herren 70 andra och sände dem 2 och 2 framför sig till varje stad och plats dit han själv skulle komma. Ahora el 5 y el 6. Och nu vers 5-6. När ni kommer in i ett hus, säg då först frid över detta hus. Och om där bor en fridens man, ska den frid ni tillönskar vila över honom. Annars ska den vända tillbaka till er. El 8 y 9. Och vers 8-9. Och när ni kommer till en stad där man tar emot er, så ät det som sätts framåt er. Bota de sjuka i den staden och säg till folket, Guds rike är nu hos er. Ahora el 16 al 20. Och sen 16-20. Den som lyssnar till er, lyssnar till mig. Och den som förkastar er, förkastar mig. Och den som förkastar mig, han förkastar honom som har sänt mig. De 70 kom glada tillbaka och berättade, Herre, till och med de onda andarna lyder oss i ditt namn. Han sa till dem, jag såg Satan falla ner från himlen som en blixt. Se, jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och att stå emot fiendens hela välde. Ingenting ska någonsin skada er. Amén. Dice ahí, pero no regocijéis que los espíritus se sujetan, sino regocijaos de que vuestro nombre está escrito en los cielos. Så står det i vers 20, men gläd er inte så mycket över att andarna lyder er. Mire, el Señor había designado a 70 hombres que vayan delante de él a las ciudades. Så Gud hade disciplinerat 70 män innan hans korsfästelse. Y después dice, en donde entréis, decid paz a esta casa. Och vart ni än går in så säg frid över detta Y hus. si hay un hijo de paz, la paz reposará ahí. Och är det en fridens man så kommer friden Y si stanna no hay hos un hijo honom. de paz, la paz se volverá a ti. Och är det inte en fridens man så går friden tillbaka till dig. Dice, y en cualquier ciudad donde entre y los reciban, Och det står i vilken stad ni än går in och de tar emot er, decía ahí, sanen a los enfermos så står det hela de sjuka que hay en esa casa. som finns i den staden, i Y det díganles hemmet. que el reino de los cielos se ha acercado. Och säg nu att Guds rike är bland er. Y estos 70 hombres regresaron con gozo. Och de här 70 männen kom tillbaka med glädje. ¿Por qué? Porque habían sanado personas. Varför? För att de hade helat människor. Pero el Señor les dice, Men Herren säger el que a ustedes le desecha att mi den, palabra, att den som ni förkastar, no, a los que ustedes no reciben mi palabra, perdón, ja, att till de som inte tar emot mitt ord, no me reciben a mí. de tar inte heller emot mig. Y a los que lo reciben, Och están recibiendo la palabra del Señor. Och till de som tar emot, de tar emot Guds ord. Y ellos venían con gozo, Och de kom med glädje, porque cosas iban pasando. för att saker höll på att ske. Y aún hasta los espíritus se sujetaban a Och ellos. till och med andemakten kunde underordna sig dem. Y el Señor le dijo Och Herren sa que Él les había dado autoridad att han hade gett dem auktoritet para que estén sobre toda fuerza del enemigo för att de ska kunna vara över varje mörk kraft från fienden. y que el enemigo esté bajo sus pies. Och att Satan är under deras fötter. Y ellos vinieron con gozo. Och de kom med glädje.
Pero cuando el Señor murió, Men när Herren dog, es como que se les fue la fe. det var som att hela tron försvann. El Señor ya no estaba con ellos. Herren var inte längre med dem. Ellos habían visto los milagros, habían visto las cosas, Han hade sett alla mirakel, alla under, alla pero el Señor lärjungar. les reprochó su incredulidad. Men Herren förebrådde deras otro. A ellos comenzaron a prohibirles que prediquen en el nombre de Jesús. Det var där de började förbjuda att predika i Jesu Kristi namn. A ellos ya cuando viene el Espíritu Santo sobre ellos, När den helige anden kom över dem, ellos comienzan a tomar valor så började de ta mod y a predicar con autoridad. och att kunna predika med auktoritet. Después que se les presentó el Señor ahí, Efter att Herre Jesus hade presenterat sig där för dem, y les comenzaron a prohibir que prediquen en ese nombre. och de började förbjuda att predika i det namnet. Los religiosos de ese tiempo les prohibieron, los azotaron, De religiösa på den tiden, de straffade dem att tala i Jesu Kristi namn. pero ellos dijeron lo siguiente: Men de sa följande: es necesario que obedezcamos a Dios y no a los hombres. det är nödvändigt att vi lyder Líder. Gud och inte människorna. Y ellos siguieron predicando en el nombre de Jesús. Och de fortsatte att predika i Jesu Kristi namn. Si ellos no lo hubieran hecho, Om de inte hade gjort det, entonces nosotros no hubiéramos podido recibir salvación. då hade inte vi kunnat få tagit emot frälsning. Pero gracias a Dios Men tack vare Gud, por los que han decidido servir a Dios, för de som har valt att följa Herren, por los que han decidido caminar en el poder de Dios, för de som har valt att gå i Guds para makt, que muchos puedan ser sanos, för att många ska kunna bli para que frälsta, muchos puedan ser salvos, för att många ska kunna bli helade och porque esa frälsta, promesa hasta el día de hoy se cumple. för att det där löftet är lika giltigt idag. Mire, cuando Dios le hace la promesa a Abraham, När Herren gjorde löftet med Abraham, y voy terminando con esta, och jag ska con esta avsluta parte. med det här. Dios le hace la promesa a Abraham Gud ger det här löftet till Abraham, que de su descendencia de él att ur hans avkomma iban a ser bendecidas todas las familias de la tierra. så skulle alla människor från världen bli välsignade Si ur usted hans quiere leer la avkomma. historia Om du vill läsa historien, de Abraham, bueno, ahí las puede buscar en... Ah, no, van a estar leyendo ahora Mateo, ¿no, hermana? Bueno, si quiere leer extra, ahí la busca en la Biblia, en el Antiguo Testamento, la historia de Abraham. ni kan läsa i Gamla testamentet om Abrahams berättelse. Ni Y som usted va a inte- darse cuenta de que Dios le hace la promesa a Abraham. Ni kommer märka att Gud gav den här löftet till Abraham. En su descendencia iba a ser bendecida las naciones de la tierra. Hela Abrahams avkomma skulle bli välsignade. Pero la esposa de Abraham Men Abrahams fru, era estéril, no podía tener hijos. hon var steril, hon kunde inte få barn. Él le creyó a Dios, Men han trodde Gud. pero después comienza a ver las circunstancias. La esposa dice, no, yo no puedo tener hijos. Men sen började Abraham se alla omständigheter. Sara sa, jag kan inte få barn. Yo soy estéril. Jag är steril. Y le da a la criada para que tenga un hijo con Abraham. Och hon överlåter tjänaren för att föda Abrahams barn. Pero Dios al tiempo, Men Herren i sin tid, cuando ya estaban cerca de los 100 años, när hon var nästan 100 år, le nace un hijo så födde hon en son a Sara y a Abraham. till Sara och Abraham. Y era el hijo de la promesa de Och Dios. det var löftets son av Gud. Cuando ya, usted se imagina, ya 100 años, Kan ni tänka er 100 år? ya uno se olvida para qué se casó, Då har de till och med glömt varför de har gift sig. Efter ¿cierto? 100 år. O sea, eller ya hur? ¿no? Efter 100 år så har de redan glömt varför de har gift sig. Pero ahí, cuando las posibilidades eran cero, Men där när möjligheterna var helt noll, y la Biblia dice algo muy gracioso, och Bibeln säger någonting ganska lustigt. no recuerdo ahora en qué pasaje está, pero dice, Jag kommer inte ihåg vart det var. debe estar en Hebreos 11, cuando dice que Abraham, Det står i Guds ord att Abraham, que vino la promesa de Dios sobre él cuando ya estaba casi muerto. Guds löften kommer över honom. Pero Abraham, Dios han le nästan dio var död. fuerzas Men Gud gav Abraham krafter y tuvo su hijo. och han kunde få sin son. Le dio fuerza a su mujer Sara Han gav kraft åt sin fru Sara y tuvo su hijo. och hon kunde föda sin son. Dios tiene siempre que poner su sello para que vean que es la obra de Dios. Gud måste alltid lägga sin stämpel för att veta att det är El Guds hombre tid. buscó sus propios medios. Människan sökte sin egen väg, sitt eget Sara le medel. dio la criada, Sara gav honom tjänaren för att föda barnet.
Pero Dios tenía una promesa. Men Herren hade ett löfte. La cosa no quedó ahí. Men saken stannade inte bara där. Su hijo Isaac, Hans son Isak, se supone que de él también venía una descendencia. ur hans avkomma skulle det också komma mer. Pero la esposa de Isaac Men Isaks fru también era estéril. var också steril. Y Dios tiene que hacer un milagro Och Gud var tvungen att göra ett mirakel para que esa mujer estéril también dé a luz. att Isaks fru som också ska vara steril skulle kunna få föda barn. Y la historia no queda ahí. Men historien stannar inte där heller. Uno de los hijos de Isaac, En av Isaks barn, del cual venía la promesa, där luftets barn kom ifrån, la esposa también era estéril. var frun också steril. Pero Dios nuevamente hace el milagro, Men Gud gör på nytt mirakel. porque Dios había prometido För Gud hade lovat que de su descendencia serían benditas las naciones de la tierra. att ur hans avkomma skulle hela Porque de esa jorden bli descendencia välsignade. vino Jesucristo. För ur den här avkomman av Abraham, där kom Jesus Kristus. Hermano, a los discípulos le pudieron prohibir que predicaran en el nombre de Jesús. Där på den tiden kunde de förbjuda att det skulle predikas i Jesu Pero Kristi Dios les namn. había prometido que señales iban a venir cuando ellos predicaran. Men Herren hade lovat dem att tecken och under skulle följa dem som predikade detta. La mujer de Abraham, de Isaac y de Jacob Jakob och Isaks och Abrahams fruar, podrían ser estériles, de kunde ha varit sterila, pero la promesa de Dios estaba vigente men Guds löfte var så levande para hacer algo, för att kunna göra någonting, para romper las leyes de la för naturaleza, att kunna förstöra naturliga para que lagar, se cumpla la palabra de för Dios. att Guds ord skulle uppfyllas. ¿Qué promesa te ha hecho Dios? Vad har Gud lovat dig? ¿Qué promesa tienes de Dios? Vad har du för löften av Gud? Si hay una promesa, Om det y finns déjeme något decirle löfte, esto, låt mig säga dig det här. si hay una promesa, Om det finns ett löfte, detrás de esa promesa bakom det där löftet, hay un milagro para ti. så finns det ett mirakel för dig. Hay un milagro para ti. Det finns ett mirakel för dig. Porque si Dios lo prometió, För om Gud har lovat det, Dios lo va a hacer. så kommer Gud göra det. ¿Qué es lo que te preocupa? ¿Qué es lo que te preocupa? Vad är det som oroar dig? ¿Qué es lo que está cargando tu corazón? Vad är det som tynger ditt hjärta? Encuentra la promesa de Dios Försök att hitta Guds löfte för dig y comienza a confiar en el Señor. och börja lita på Herren. El Evangelio no trata de ritos, Evangeliet handlar inte om ritualer. no trata de Det tradiciones. handlar inte om traditioner. El Evangelio trata del poder de Dios. Evangeliet handlar om Guds El poder de kraft. Dios para cumplir sus promesas. Guds kraft för att kunna uppfylla hans löften. Y hay promesas para sus hijos. Och det finns löften för dina barn. Hay promesas de bienestar para los hijos de Det Dios. finns löften om en bra hälsa för barnen. Tómate de la promesa de Dios. Ta tag i Guds löften för dig. Tómate de la promesa de Dios. Ta tag i Guds löften. Detrás de cada promesa Bakom varje löfte hay un milagro de Dios para ti. så finns ett mirakel av Gud till dig. Miren lo que dice Isaías y termino con esto. Kolla vad som står i Jesaja. Por eso que tenemos que renovar nuestra manera de pensar. Det är därför vi måste förnya vårt sinne, vårt sätt Tenemos att que tänka. creerle a Vi Dios. måste tro på Gud. Poner nuestro fundamento en la confianza a Vi Dios. måste lägga vår grund i vår pålitlighet i No Gud. seas incrédulo, Jag vet inte om ni tror idag. sino cree. Och jag vet inte om ni inte tror. Dios no te prometió algo porque eres bueno. Gud har inte lovat dig någonting bara för att du är snäll. Dios te prometió algo porque Él es bueno. Gud har lovat dig någonting för att han är god. Él es el bueno. Han är god. Él es el bueno. Det är han som är god. Y Él es el que cumple, Él es fiel. Och det är han som uppfyller, det är han som Isaías är 55, trofast. Jesaja kapitel 55, del 8 al 11. vers 8 till 11. Mina tankar är inte era tankar, och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Nej, så mycket som himlen är högre än jorden, så mycket är mina vägar högre än era vägar, och mina tankar högre än era tankar. Liksom regnet och snön faller från himlen och inte återvänder dit, förrän det har vattnat jorden och gjort den en fruktbar och ger säd till att så och bröd till att äta. Så ska det vara med ordet som går ut från min mun.
Förgäves ska det inte vända tillbaka till mig, utan att ha verkat vad jag vill och utfört det vartill jag har sänt ut det. Porque mis pensamientos no son vuestros pensamientos, ni vuestros caminos son mis caminos, dijo Jehová. Como son más altos los cielos que la tierra, así son mis caminos más altos que vuestros caminos, y mis pensamientos más que vuestros pensamientos. Porque como desciende de los cielos la lluvia y la nieve, y no vuelve allá, sino que riega la tierra y la hace germinar y producir, y da semilla al que siembra y pan al que come, así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero, y será prosperada en aquello para que la envié. Ese tienes una promesa de Dios. Det är ett löfte Tienes från una Gud. promesa de Dios para Du har ti, ett löfte y hay från un Gud till milagro dig. de Dios para ti. Och det finns mirakel från Gud till Lo dig. crees. Tror du på det? ¿Lo crees? Tror du på det? Póngase de pie, dele Ställ dig upp. la gloria al Señor. Ge all ära till Gud. Ese es nuestro Dios. Det är våran Gud. Ese es nuestro Dios. Det är våran Gud. No nos da conforme a nuestras obras, Han ger oss inte för vad vi har gjort. sino que nos da conforme a sus Han misericordias. ger oss inte för våra gärningar, utan för hans nåd. Y Él ha prometido Och han har lovat que todo att allt lo que pidamos vi ber om en el nombre de Jesús, i Jesu Kristi namn, Él lo hará. så kommer han göra det. Él lo hará. Han kommer uppfylla Él lo det. hará. Han kommer Porque Él es uppfylla det. fiel. Porque Él es verdad. Gloria a tu nombre, Señor. Ära vare